Tja hörni, i den här videon tänkte jag visa hur man spelar Gamora av Hovet featuring Einar. Låt den gå så här. Okej, för att spela med låten så behöver vi ett capo på sjätte bandet. Men då det finns en risk att många inte har ett så kommer jag visa hur man spelar den utan capo. Då låter det så här. Så, melodin som vi spelar med vår vänsterhand går så här. Så vi börjar med öppen E-sträng. Sen är det andra bandet. Sen är det tredje bandet. Sen slidar vi till femte bandet. Sen är det tillbaka till tredje. Två gånger. Sen andra bandet en gång och sen öppen B-sträng. Okej. Samtidigt som vi spelar varje ton på tunna E-strängen så spelar vi också öppen E-sträng, öppna låga E-strängen. Så det blir så här då. Alright. Det här är alltså ett E-moll-ackord som vi spelar. Sen går det till A-moll. Och då spelar vi så här. Samma här, att vi spelar A-strängen varje gång som vi slår en ton, den här gången på B-strängen. Så tonerna på B-strängen är första bandet och tredje bandet. Sen är det samma toner igen på B-strängen, men den här gången så spelar vi över ett C-ackord. Så då spelar vi bastonen på tredje bandet på A-strängen. Så då behöver vi sätta ringfingret där. Och så har vi pekfingret på första bandet. Och så sätter vi lillfingret på tredje bandet på B-strängen. Så det blir så här då. Okej. Först hade vi A-mollet där. Sen C. Och nu skjuter vi bara ner det här till ett D-ackord och spelar exakt samma sak. Så då har vi ringfingret på femte bandet på A-strängen. Sen har vi pekfingret på tredje bandet på B-strängen. Och sen lillfingret på femte bandet på B-strängen. Och där har ni riffet. Sätter vi på kapot, sjätte bandet och spelar samma sak här då. Yeah, hey.
eller utan det här riffet då, om vi spelar ackord, då har vi ett E-moll, sen har vi ett A-moll, sen har vi ett C och sen ett D. Det låter så här. Och de har skräckat.